Malmö idag har en väldigt ung demografi och vi vet att bland de unga så är det många som spelar och har ett stort fritidsintresse i spel. Framöver så kommer också e-sport att bli accepterat i Riksidrottsförbundet, vilket gör att e-sport kommer att behandlas som vilken traditionell sport som helst och blir ett uppdrag helt enkelt för Malmö stad att ta hand om stadens föreningar och unga som spelar. Det som är bra med spelandet är att det är en väldigt social aktivitet och barnen får öva sig på att umgås med andra personer. Det är också en aktivitet där de ofta får känna sig väldigt kompetenta och de får utvecklas. Det handlar också om att de får vara kreativa och bygga saker. Och det är också en aktivitet där de får möjlighet att tävla mot andra personer, vilket många personer uppskattar. När dataspelandet blir problematiskt så ser vi ofta att det är de här att barnen får ut väldigt mycket positivt av spelandet och sen finns det saker i deras liv som inte fungerar, som att de har svårt i skolan eller de har svårt med kompisar, och då tänker vi att det inte är så konstigt att de väljer det som fungerar och gör mindre av det som inte fungerar. Och lösningen är inte att fokusera på spelandet då, utan är mer att fokusera på det som inte fungerar i deras liv så att de kan må bättre. Det som är bra med datorspel är att du lär dig språk, du har problemlösning, du tänker kreativt, du lär dig också samarbeta med andra människor för att lösa problem. Spelintresset kan också leda till olika karriärer, både som spelare, professionell spelare i ett e-sportlag, men också som spelproducent i något av Malmös stora spelföretag. I Malmö finns också Game Assembly som är en av världens mest kända spelutvecklarutbildningar som kan vara en väg framåt i livet och leda till en karriär inom spel. Du som förälder eller vårdnadshavare kan vara involverad på många olika sätt i ditt barns spelande. Fråga vad de spelar, på vilket sätt de spelar. Spelar de i lag eller med vänner? Fråga vilken ranking de har. Det går också bra att testa spela själv och se hur det känns. Eller att sitta tillsammans med ditt barn när de spelar. Om du vill veta mer om spelet och hur det går till så går du att söka upp på YouTube eller internet hur det fungerar. Det viktigaste är att komma ihåg att vara intresserad och engagerad i ditt barns spelande. Jag tycker det är jätteviktigt som förälder när barn spelar att man engagerar sig och faktiskt är med. Och på så sätt så kan man även höra hur barn pratar till varandra på nätet. Det är ganska lätt att hålla på och prata om otrevligheter när man spelar. Medan skulle man spela exempelvis fotboll, där finns en domare som kan liksom lägga spelreglerna för vad som är okej. Det finns inte på samma sätt inom gaming och e-sport. Då är det viktigt som förälder att sitta med och förklara att det där språkbruket, det kan bli en konflikt i framtiden om man spelar exempelvis med vänner. Och att man försöker hålla god ton. Och samtidigt där så är det jätteviktigt som förälder att faktiskt engagera sig. Att följa med, titta, se det som att detta är barnens fritidsintressen idag. Det är inte samma sätt som att innan spelade man fotboll, handboll. Nu är nätsport precis lika stort. Och då är det även jätteviktigt, även om man inte förstår som förälder vad barnen gör, så får man försöka lära sig. Det är viktigt att tänka på när man spelar att det som sägs, det kan vara olagligt. Exempelvis om man börjar hota folk. Man kan inte mena någonting själv, men personer på andra sidan kan ju ta det som ett hot. Och då kan det bli ett olaga hot. Man kan även kanske uttrycka sig väldigt olämpligt mot en specifik folkgrupp, och då kan det bli hets mot folkgrupp. Det man ska vara ganska medveten om det är att IP-nummer sparas och företaget kan hjälpa till så att man kan få påhälsning av polisen om man beter sig illa på nätet. Vad som kan vara för mycket skärmtid för ett barn kan vara lite svårt att svara på. Forskningen idag visar på att det inte finns något riktigt samband mellan
stor skärmtid och psykiskt dåligt mående. Utan man behöver mer titta på balansen mellan barnets vardag och det den behöver göra om dagarna och den tiden som den spelar. Så det är det man behöver vara uppmärksam på. Det kan se lite olika ut för olika barn. Man behöver kika på att barnet mår bra och vara uppmärksam på om man ser att det börjar må dåligt eller tycker det är svårt med saker och ting eller få ihop sin vardag. Att man är uppmärksam på det. Om det börjar isolera sig mycket och spela allt mer. Men i övrigt så är det en balans mellan vardagens behov och saker som barnet behöver göra och spelandet å andra sidan. Det är viktigt att föräldrar hjälper sina barn att begränsa sitt dataspelande. För dataspelandet är någonting som är väldigt roligt och vi kan inte förvänta oss att barnen ska lösa det här på egen hand. Det första steget är att prata igenom med sitt barn om vilka regler som är rimliga för en. De här reglerna skiljer sig mellan olika familjer för alla barn behöver olika saker. En annan sak man kan göra är att det finns olika program för datorer och spelkonsoler och mobiler där man kan ställa in hur mycket skärmtid man får ha på de apparaterna varje dag. Du kan ringa till gamingprojektet Maria Malmö på vårt telefonnummer eller söka via 1177. Och det går bra att söka för bara frågor eller rådgivning eller om du har en oro för att dataspelandet har blivit problematiskt eller vill rådfråga om det faktiskt är problematiskt.